Hej! Nu är jag här. Jag får be om ursäkt för det där. OBS hade bestämt sig för att allting hade slutat fungera, så att jag fick göra om helt enkelt. Så därför tog det lite tid. Sin notifications där vi ska ha. Här är min Twitter. Nu får ni se den. Den är jättefin. Sådär. Det vi ska göra idag är lite... Vi ska gå in på RIKS. Ska vi göra. YouTube. För att jag har hört lite... Ja, förlåt. Min kamera hamnade bakom allting nu. Så att... Så. Men vi ska prata lite RIKS. Eller vi ska gå in på RIKS. För att tydligen då... Det händer väldigt mycket i RIKS. RIKS är väldigt aktiva. Och jag känner att ibland vi kanske måste prata om det. Och vi kanske ska prata specifikt om en viss YouTuber kanske. Eller en viss vad säger man? En viss nederländska som är i kanalen. RIKS laddar upp massor varje dag, så det finns vi har ingen möjlighet att kolla på det här separat. Hej Bifreden. Kul att du är. Men vi ska kolla för hon verkar ha en egen playlist som heter Let's Talk About It. Och vi ska väl titta lite på det här. Hon verkar flytta till Sverige. My Red Pill Moment, den måste vi kolla på. Och i klassisk manér så har jag en öl till det här. För att det kan bli lite som det blir. Ska se. Ja, men alltså vi kan väl bara egentligen börja. Ska vi kolla på My First Week in Sweden? Har inte jag så jävla lust att kolla på hennes introduktion. Är jag inte så jävla intresserad av heller. Alltså, vi vet att hon är en propagandist. Det är allt vi behöver veta. Hon är betald för att göra propaganda. Hon är nederländska som förmodligen buddy med Gert Wilders, antar jag. Jag har inte frågat mina nederländska kollegor om det, men jag antar att det kan vara så. Så jag tänker att vi börjar med My Red Pill Moment. Det här är när hon bestämmer sig för att nu ska jag bli eller nu blev hon liksom konservativ, nationalist. Allt det där, antar jag. Så att jag tänkte att vi kan ju börja med att kolla det. Så får vi väl se vart vi landar i det där. För jag kommer säkert ha mina kommentarer. Men då kör vi då. Vi tar bort min kamera. Så kör vi det där. Och så kör vi det på theater mode. Hello everybody, I hope you all had a wonderful Easter and welcome back to our second episode of Let's Talk About It. We are so happy to have you here, and let me just start off by saying a big thank you for all of the heartwarming comments and support that we have received from you over the last couple of days. We're thrilled to see that you liked our first episode, and we definitely hope to become your go-to European show when it comes to debunking all the woke lies and the postmodern craziness. Since we in Europe have the same type of people ruling us everywhere, exposing us to similar harmful ideas and policies. Sa just att vi har samma personer som styr oss överallt. In Europe have the same type of people ruling us everywhere.
Ja, hon kommer hävda att Europa är leftist. Exposing us to similar harmful ideas and policies, it was no surprise to me to see that some people, however, were not super thrilled to see me talk about the mess that Europe is in right now. And I mean, come on, I am obviously no stranger to criticism. But I have to say, it took me a little bit by surprise to see the actual Swedish Minister of Justice and Migration lose his mind over our first episode on Twitter. I mean, does the man not have anything better to do? Like maybe solve the crime crisis or the rape epidemic here in Sweden? Pratar om All jokes Morgan aside, Johansson. though, I can imagine that some of you might wonder why I became politically involved and why I have so rigorously criticized modern-day feminism in the past. I mean, I guess everybody has their moment, right? When something clicks in their head and they realize that the world might be a little different from what they've been told. Basically, a red pill moment. Well, let me tell you about mine. When I was 13 years old, my parents took me to see a movie that changed my life in a way that I could have never imagined. The movie we saw was about the life story of Waris Diri, a Somali woman who, when she was 5 years old, was subjected to female genital mutilation in the worst way that you can possibly imagine. When she turned 13, she then fled her home village alone all the way through the desert in order to escape an arranged marriage to a 60-year-old man. Her story made a really profound impression on me. I remember thinking to myself, I am just 13 years old, like her, but I'm not being married out to any 60-year-old man. Nobody mutilated me when I was 5, so why does this happen to her? Why does it happen to them, but not to me here in the Netherlands? Asking all these questions at such a young... Alltså snacka om att lära sig precis fel läxa av det här. Alltså hon hade... Nu är det här säkert påhittat, men hon hade momentet där att hon kunde ha lärt sig då att det är därför vi tar emot mycket invandrare. Det är därför vi hjälper de här människorna att komma hit. Det är därför vi vill att de integreras i vårat samhälle, i den typen av västerländsk demokrati som vi ändå har och som vi liksom alla står, inte alla men många av oss står för, och att det skulle liksom hjälpa henne då att hon fick fly. Men istället så har hon lyckats lyckats vända på det här. Så då ser hon det som att ja, men därför ska vi inte ta emot de här. Och ja, det är någon form av, det är lite så här, det är liksom så här, ja, det är så nära. Du är så nära på att lära dig en läxa. Du är så nära på att lära dig problemen är. Men du bara vägrar. För att du ja, det är imponerande. Det är imponerande. Är det. Vi fortsätter. Young age, I think, made me incredibly aware of these immense cultural and religious differences between Europe and Africa and Europe and the Middle East. And especially on how these differences impact the lives of young women and girls. So from that moment onwards, I decided that I wanted to do something for these girls. I wanted to fight for their rights. So basically, at the age of 13, I became what I thought was a feminist. It made me want to learn how to debate. It made me want to go into law school. And it especially made me want to go into politics. I wanted to fight. Inget av det här är dåliga saker. Så att hennes 13-åriga jag hade kanske rätt idé. Jag hade väl kanske en idé av rättvisa, lagordning och hur allt det här ska funka. Och liksom att man måste liksom jobba för det här. Så ja, hennes 13-åriga jag kanske hade en idé. Hon kanske skulle ha fortsatt på den idén. Fight for the rights of young women and girls all around the world. And I decided that I was not going to take my freedom or my safety for granted. So, this movie basically made me have my red pill moment at the age of 13. But now that I'm 10 years older, I haven't gotten any less worried, to say the least.
A lot of things that I was afraid of and that I was warned for through the story of women like Ayaan Hirsi Ali and Waris Dirie actually became reality in Europe over the past 10 years. Many cities have become rapidly unsafe. Female genital mutilation, gang rapes, and honor killings, those things don't just happen in the desert anymore. They happen next door. extremt rasistiskt så kallade The Desert. Men förutom det då, det är det vanliga tugget. Det är att det är importerat. Det är ingenting som funnits här. Vi i Sverige har absolut aldrig gift bort våra unga. Och det har man absolut inte gjort i Nederländerna heller. Absolut inte. Ja, exakt bifreden. Det är exakt det som händer just nu. För att det hon gör är att säga, jag blev vänster först, men sen så blev jag höger för att jag upptäckte att vänstern var en riktiga rasisterna som låter det här invadera våra hem. Medan det egentligen är typ att, kolla här, den första instinkten du hade som 13-åring var att hjälpa de här flickorna. Varför höll du inte kvar vid det? För att nu vill du ju inte hjälpa dem, uppenbarligen. Du är ju med i RIKS. And if you ask me, Hey, I Alicia. don't think anybody can be surprised by that in good faith. Over the past decade, Europe has imported millions of young men that do not treat... Alltså, importer är ett sånt jävla problematiskt sätt att se det här på. Vi har inte importerat någonting. Folk har flytt hit. Vi har inte lagt en beställning. Vi har inte så här, lagt en beställning till typ Irak. Och så har Irak fakturerat oss för den här beställningen av människor. Utan folk har flytt hit. Och vi har tagit emot dem. Det är ingen import. Det är liksom... Det är migration. Det är en demografisk förflyttning. Or value women the same way that we do here in the West. And women from those cultures aren't the only victims. I saw the effects of it with my own eyes as well. The town I grew up in started to change. Frequent knife attacks started to happen. And young girls were being sexually harassed and aggressed by migrant men. So I started asking questions about it. But sooner rather than later, I found out that these so-called feminists and leftists that are constantly advocating tolerance and equality didn't actually want to talk about these subjects. Men låt oss prata lite om det här då. De här knivattackerna och allting. Jag känner en nederländska från... hon bor i Tardulv. Och jag har frågat henne om det här. Det här stämmer inte. Alltså, om vi nu utgår från att den här... Vad hon sa, den nu 23-åriga tjejen och hennes livserfarenhet. Om det här stämmer, så stämmer inte det överens med vad min kontakt i Tillberg, vad hon tycker om samhället i Nederländerna. Hon känner inte igen beskrivningen i alla fall av konstanta knivattacker och liksom det här med att kvinnor bara gifts bort och grejer. Ja, Petter, det är väldigt mycket asking questions och så här liksom asking questions, providing answers och så här liksom det är inte så mycket annat. Du har bara den mallen. Men vi fortsätter, antar jag. För jag vill veta hennes hela red pill moment. När hon insåg att det är bättre att vara kuckar och konservativa. I was called a racist, and believe it or not, even an anti-feminist for speaking out about these issues. Because according to these feminists, it's not my place as a Western woman to speak about Islamic culture. And this is where I made... Islamic culture? Okay. Absolut. disappointment with feminists began. Basically, just like woke liberals, feminists of today are neo-Marxists. They divide the world in two segments, the oppressor and the oppressed. And the oppressor is always the same.
It's the white, heterosexual male. Det här stämmer inte. För det första så har inte det här någonting med marxism att göra. Så att det är inte ens neomarxism. Vad nu neomarxism är. Men det här har inte med marxism att göra. Marxism har med arbetarklass att göra. Det har med förtrycket mot arbetarklassen att göra. Det har ingenting med själva liksom förtrycket av minoriteter på det här sättet att göra. Så att nej, det är ingen marxistisk teori. Det är bara det att de här ofta går ihop. Marxismen går ofta ihop med den feministiska teorin och den här antirasistiska teorin om hur minoriteter hanteras eller liksom hur minoriteter behandlas av liksom majoriteten. Så att grejen är, ja, det går ofta ihop med marxism, men det har ingenting med marxism att göra, för marxism delar bara i kapitalister och kapitalet och arbetarklassen. Och sen kan du kan ha en intersektionell analys av det här i form av att du delar upp arbetarklassen i vilka som far värst, alltså vilka som har det sämst. Och sen så kan du ha en feministisk analys på det här ovanpå det. Alltså en genusanalys på din marxistiska analys. Men det är inte marxism. Det är bara olika varianter av analyser. Så marxism är en ekonomisk analys där man utvärderar kapitalismen och hur den fungerar och hur den delar upp folk i klasser. Sen kan du ha en analys på det som är exempelvis genus. Där har du bland annat könsidentitet och såna här grejer. Sexualitet och sånt. Hur det påverkas och hur sexualitetens roll inom arbetarklassen, vad deras ställning är. Sen kan du ha en intersektionell analys ovanpå det här, vilket bygger på exempelvis hudfärg, ytterligare liksom sexualiteter till som trans och binär och intersex personer och hur de far i de här sammanhangen. Så alla de här tre analyserna kan ju absolut ge en mer komplett bild, men det betyder inte att marxismen har med det här att göra. Så den här idén om neomarxism är trams. För det finns mängder av marxister som är dumma i huvudet som inte tar med de här analyserna. Och jag tänker inte stå för dem alls. Och då kan du ha en marxist som är transfobisk för att han inte tar in exempelvis genus eller intersektionalitet. Och då fallerar ju hela hennes idéer på det här. Det är inte marxism att det är woke culture, utan det är liksom ett resultat av flera olika analytiska metoder som gör att det blir woke culture, som hon förmodligen kallar det. Så det är liksom inte marxism. Så det här är ju bara ett sätt att nu ska vi smeta vänstern oavsett vad. Och samtidigt inte kunna någon teori överhuvudtaget. Och jag är lite trött på det. Vi lyssnar vidare, tänker jag. So, everybody who's not a white man is immediately oppressed and should therefore receive special treatment. That's why every time that feminists talk about women's quotas, for example, they are not talking about people that are picking up the trash. They are talking about high status, highly paid jobs. But then again, I mean, we all know hypocrisy seems to be a returning theme for them. Western feminists say they fight for women's rights, yet they were silent during the rape attacks on that terrible New Year's Eve in Cologne. They were silent when thousands of young girls were raped in Rotterdam. And they are continuously being silent about the brave women in Iran. Vänta. Tusentals kvinnor blev våldtagna i Rotterdam. Tusentals? Sa du det? Tusentals? Silent during the rape attacks on that terrible New Year's Eve in Cologne.
They were silent when thousands of young girls were raped in Rotterdam. Yeah. And they Yep. are continuously being silent about the brave women in Iran who are actually fighting for their basic human rights. Vi är... Inga feminister är tysta om det här alls. Jag förstår inte det. Det här är ju bara en handgubbe, givetvis. Det är ingen som motsätter sig iranska feministers kamp. Man stödjer den oftast helt jävla oavbrutet. Men vi fortsätter antar jag. Den här videon är snart klar så vi kan gå vidare. Så att jag vill bara veta vad hennes red pill moment är. In fact, all these Western government officials who go there to Iran, who say that they are constantly fighting the patriarchy here in the West, bow their heads in submission and cover their hair with veils when the Ayatollah asks them to do so. So, is this really about equality? Of course it's not. It's about status and it's about power. Because who cares about modern men and their problems? And who cares about the working class and the struggles they might have? No. It's more important for feminists to get another chair at a large corporate board. And for all you guys, especially women actually, that are sitting on the sidelines here, let me tell you one thing. Nobody is safe from the mob rule of feminism. Because white women, we're up next. Don't believe me? The official signal came this week from the Swedish government. Listen to this. Att ska utlandsfödda kvinnor få makt, ja, då kommer vita inrikesfödda kvinnor att också behöva flytta på sig. Funny, right? That this minister of equality, yes I know, apparently Sweden has a minister of equality, has made a public statement like that and is at the same time still in her office getting paid a 50,000 euro paycheck every month. So she's keeping her power and privilege, but you and I, as regular... Det är jättemånga fel här. Nej, hon är inte betald 50 000 euros per månad. Det är jättefel. Då är hon betald 500 000 per månad ungefär. Och det är hon inte. Det är en lögn. Och sen så är det så här att de som ser efter mina rättigheter som man, framförallt, det är inte men's right activists, utan det är feminister som kan intersektionalitet, som kan det här med jämställdhet och rättigheter. Jag är inte så jävla oroad för att vara man. Jag vet inte om ni har märkt det, men vi har det ganska bra som män. Och du vet att det är utjämnande grejer. Så jag vet inte riktigt varför hon gör det här. För att hon kommer bara underminera sig själv. I slutändan blir det ju så här att hon underminerar sig själv. Och hon säger att vita kvinnor är nästa offer. Ja, kanske för att ni sitter och säger såna här grejer. Eller för att ni sitter och är turfs. Eller för att ni sitter och känner er hotade. När ni egentligen borde bara bli en del av rörelsen istället. Jag kommer aldrig förstå den här grejen. Well, we will have to step down from our positions just because of the color of our skin. Nej, det kommer ni inte behöva göra överhuvudtaget. Let me just ask you one more time. How is that for equality? Ja, how is that for equality? Det var tur att du är söt, men det är liksom, det är allt du har. Du är ju dum i huvudet. Rape culture, consent and incels. The Me Too movement, what started with a single tweet about sexual harassment 3 years ago, has now grown into probably the most powerful feminist movement of the century. Not only has it changed the way that we might look at acceptable sexual and romantic behavior in a societal sense, but it has also had an influence on many European legal systems as well. But have all of these changes really been for the better? Do we really live in a rape culture that needs to be reformed into a consent one, as the Me Too movement? Jag kan svara på det här nu. Ja.
suggest? Or is there a conservative solution to this that once again might be better? Well, let's talk about it. För the once again might be better. När har konservativa löst något överhuvudtaget? De är alltid emot alla förändringar. De har inte löst ett skit. It's an undeniable fact that the Me Too movement has had a huge societal impact. Back in 2017, Hollywood film producer Harvey Weinstein found himself at the heart of the first major Me Too scandal when dozens of women came forward with stories that Weinstein had sexually abused them. Harvey Weinstein is now in jail after being convicted on multiple counts of rape. Rightfully so, clearly. But after these very public accusations were made against him, something emerged that people have come to call the Weinstein effect. Countless of women came forward with similar stories and made allegations against men in powerful positions. Up until today, Time magazine even keeps an online list of powerful men who have been replaced by women after being brought down by the Me Too movement because of alleged sexual misconduct. The list of these people who lost their positions due to the allegations is now at 201 and counting. However, the word... Jag vill bara säga det, att det här är fullt rimligt. Det här är inget konstigt, det här är fullt rimligt. Jag vägrar ta frågor på det här. Det här är fullt rimligt. Allegations is important to emphasize here because a true conviction often fails to happen due to a lack of evidence. This might not be a surprise since many of the allegations being made are about incidents that are said to have taken place sometimes as far back as decades ago. A common explanation for this is that women did not report their aggressor at the time out of fear or hopelessness. Although in some cases this can be a conceivable and plausible explanation, there is in fact a sentiment around the Me Too movement that preaches that any woman who comes forward with an accusation should in fact by definition be believed, aka the hashtag #BelieveAllWomen. This call to believe all women is completely at odds with the presumption of innocence. Nej, det är det inte. Det här... Vi har ett rättssystem som absolut, det bygger på att man ska kunna bevisa att någon är skyldig. Men det betyder inte... Alltså kolla, de här personerna som yttrar sådana här grejer, de har ett problem med sin kognitiva förmåga. För de tänker då att brott som inte har fastställts i domstol, de har inte hänt. Och då är jag helt oskyldig till en jävla massa saker i alla fall. För det har ju aldrig blivit fastställt i domstol. Men det här stämmer ju inte. Så ibland så är det ju så här att en lag inte räcker till. Men du kan ju ändå göra någonting förkastligt. Så det behöver ju inte vara olagligt. Så du kan ju fortfarande... Vi säger då att du enligt lag inte har gjort något olagligt. Så kan du fortfarande ha gjort något förkastligt. Så hennes idé om att man måste vara dömd i domstol är ju helt jävla dum. Förlåt, jag ska släppa ner katten. Den är ju helt jävla dum. För det är inte det man dömer efter. Du dömer ju efter att någon person har gjort något förkastligt. Vem fan bryr sig om det är brottsligt eller inte? Om du går fram till mig och sen typ vi säger så här, du går fram till mig och ollar mig i ansiktet och jag är inte anmäler det här. Men vi vet båda att det har hänt. Vi vet alla att det har hänt. Jag berättar att det har hänt till någon. Då... Och vi vet ju att det har hänt. Så då är det ju fortfarande förkastligt. Är det olagligt? Ja, förmodligen. Men jag har inte anmält det. Så då kommer det inte gå via rätten. Men du måste ju fortfarande kunna liksom säga så här. Ja, den här personen betedde sig helt jävla sjukt med mig. Även om det inte är olagligt. Vi gör det hela tiden. Så jag förstår inte. Just här blir det. Det är så jobbigt så här att man måste ta ansvar för sina handlingar. Ta ansvar för dina handlingar och det du gör. Det är det enkla. Eller det är det rätta svaret. Och ibland så kanske någon kommer ut och säger så här att den här personen ollar mig i ögat en fredag en gång. Det var inte okej. Ta det då. Du har ju kanske gjort det, eller du har ju gjort det
Antingen får du väl bara ta det som ett jävla L och acceptera det, eller så får du väl slåss emot det. Men grejen är så här att folk som är alltid är skyldiga, de börjar böla om sånt här direkt. De vill säga, du pratar när jag är inte dömd. Vem fan bryr sig om du är dömd eller inte? Du har betett dig som ett jävla svin. Liksom, en dom är inte alltså det krävs inte en dom för att du ska vara ett svin. Det är allt jag säger. Which is one of the most important principles of our democratic rule of law. And obviously, it results in very serious consequences for men who are falsely accused and then scarred for life by trial by media. After all, an accusation alone is often enough to inflict irreversible damage to someone's name. This becomes all the more dangerous when you think about another problematic element of the Me Too movement, which is that it's not always entirely clear when a Me Too situation, arises. Not only very obvious criminal offenses such as rape and sexual assault are seen as transgressive behavior, but also winking, flirting, or whistling at a woman can easily be denounced as a Me Too moment by many in the movement. It's therefore no surprise that the new credo on Wall Street now reads, "Avoid women at all costs." Alltså kolla här, har du någonsin slagit er att typ, om du har en kvinna som kollega exempelvis, har du någonsin slagit er att typ, man kanske inte ska vissla efter den, man kanske inte ska prata om hennes kropp, man kanske inte ska prata om en kollega på det här sättet. Har det slagit er där någon gång? Det är jättelätt att undvika sånt där, du vet. Man skiter inte där man äter. Jag bara säger det. This basically comes down to the idea that men in powerful positions are better off avoiding women altogether in case they might be accused of inappropriate behavior later in time. So basically, major corporations are now afraid to hire women out of fear of sexual harassment claims. Well played, feminist, well played. Another consequence of the Me Too movement plays into a larger development that's also oftentimes overlooked, which is the plea for something called consent culture, as an antidote for its societal opposite, rape culture. Although these terms were first used in the 1970s, the concept of rape culture is one that goes hand in hand with fourth wave feminism, and is defined as a culture in which sexual violence is not only seen as inevitable, but as something that's even often condoned or considered desirable. After hearing this type of description of rape culture, I thought that they were talking about countries where marital rape is not legally recognized, and where under Sharia law, it can be life-threatening for women to come forward and say that they've been raped. But nothing could be more far from the truth. For example, Amnesty International recently published a study called Denmark, Pervasive Rape Culture and Endemic Impunity for Rapists Exposed. Yes, you heard me. Not Yemen, not Afghanistan, and not Somalia, but Denmark has a pervasive rape culture. Indeed, according to fourth wave feminism, our notion of sexual relations Vänta, när gick vi från third wave feminism till fourth wave feminism? Har ni hittat på det här helt själv? Och dessutom, det är väl klart att Danmark kan ha sin egna rape culture utan att behöver inte ha någonting med den andra rape culturen att göra. Det kan vara sin egna grej. Säger jag bara. Det är inte jättekonstigt. Ingenting utav det här är konstigt. relationships and romance has been influenced and corrupted to its core by rape culture. Actually, the fairy tale Sleeping Beauty is often pointed out as one of the textbook examples of our rape culture, since the Sleeping Beauty wasn't asked for permission when she received the princess kiss of life. I know, it would almost be funny if it weren't so sad.
But transforming our society from a rape culture to a consent culture doesn't end with rewriting fairy tales. It actually led to the reform of many European legal systems. Sweden was one of the first European member states to make the change to a consent model with actual explicit reference to the Me Too movement. In the old legal situation, to prove rape, it had to be proven that the sexual act had taken place under coercion or a threat of violence. Now, that requirement is a thing of the past. According to these new Swedish sex laws, the absence of consent is now the core element. A yes can Det här stämmer inte. Det här stämmer bara inte. Det är liksom inte så. Det är inte så våldtäktsfall ska avgöras. Och det är inte så de avgörs i lag heller. Däremot så är samtycke är en del av hur man presenterar ett åtal. Det betyder inte att att du kommer dömas ändå, så att det är skitsamma. Therefore never be assumed under any circumstances. So for example, it doesn't matter whether you're on a first date with somebody or whether you're part of a 30-year marriage, consent must always and every time be obtained. Ja, du är dum i huvudet om du inte tycker det här. Det är väl klart att consent, alltså samtycke måste alltid ske. Annars även om ni har varit gifta i 30 år, då måste ju samtycke ske. Du kan ju inte bara gå och stoppa in kuken i folk. In practice, this law is expected to be in favor of women rather than men, since the vast majority of rape cases have female victims and a male perpetrator. But especially because this legislation appears to shift the burden of proof from the victim, generally the woman, to the perpetrator, generally a man. In other words, the accused now has the task of convincing a public prosecutor that he in fact did obtain consent prior. Ja, men det har ju... Ja, hur fan ska det här annars fungera? Hur fungerar andra brottsrättegångar? Du som åtalad, eller du som tilltalad, måste ju alltid bevisa att du inte har gjort något fel, eller? Är jag dum i huvudet nu, eller? To the sexual act. This seems to be very much at odds with the idea that anyone is innocent until proven guilty. Men så fungerar inte svensk rätt, nämligen. För att du blir tilltalad av en åklagare och då måste du som tilltalad bevisa att du är oskyldig. Om åklagaren liksom har lagt fram bevis som gör att du ser skyldig ut. Det här är inget konstigt. Det här är en jättekonstig invändning som hon har. But Sweden is not the only country that has changed their laws. 11 other countries in Europe already reformed their sex laws from a coercion model to a consent model. An often mentioned argument for this is that a lot of women freeze when they are being sexually assaulted, and therefore they are not able to fight back or to say no. This is absolutely true and definitely not something to be overlooked. But is this particular legal change the way to go? Or does it just create more problems than it solves? In my home country, the Netherlands, our Minister of Justice has also been working on modernizing our sex laws, as he calls it. Our minister, however, wants to take it even one step further than the situation in Sweden. Not only someone who knows that the other person did not consent to the sexual act, but also someone who, given the circumstances, should have known that the sexual interaction was involuntary, should be prosecuted. Okay, so in which given circumstances should someone have known? Well, this is where it gets tricky. Igen, det är så här, har man lite problem med... Vi säger att man har problem med att läsa av kroppsspråk. Man har problem med att läsa av människor överlag. Då är det upp till en själv att fråga. Man måste
Alltså har man problem att läsa av kroppsspråk eller dylikt, då måste man fråga. Och det finns inte mycket annat kring det. För att grejen är så här att i vanliga fall så har man en ganska klar bild av vad folk vill. Och man får det via alltså kroppsspråk och såna grejer. Det är liksom, det löser sig oftast. Men om man har extrema svårigheter med det här och om man har liksom då måste man fråga. Det finns inget annat alternativ. Och jag vet att det sätter väldigt mycket tryck på folk. Och att det sätter väldigt mycket press på liksom folk som har det så här. Men är du osäker, då måste du fråga. Alltså, så är det bara. Jag kan inte se det på något annat sätt. Det bara är så. Examples that were given by our minister seem to be very clear. Like, for example, when your partner is crying, indicates pain, or has completely frozen. In these cases, the initiating party has a so-called duty to investigate whether consent is still present. The first question that we should be asking ourselves there is whether it's always crystal clear who initiated the sexual act. Do things in the private sphere, let alone in the romantic sphere, run so unequivocally? Everyone, or I guess almost everyone, will probably answer this question with a no. There is a large risk that this will come down to the man automatically being designated as the initiating partner. After all, in most rape cases, it's usually the woman who files the complaint, so she will logically therefore not argue that it was she who initiated the sex. The second question that arises is one of the utmost importance. What type of circumstances invoke this duty to investigate whether someone is still consenting? Our minister mentioned crying as one of the possible pointers, but he also mentioned, and I quote, when someone adopts a reluctant, changing, or slightly hesitant attitude prior or during the sexual acts. That sounds to me like it could give way to situations in which the perpetrator is basically expected to be able to read someone's mind. And that's dangerous. How can we know for sure whether the woman in question indeed had thoughts at that moment that indicated that the sex was involuntary? Or whether those thoughts might have been formed the next morning or even years later? There are, although it might not be common, conceivable situations in which a woman regrets her choice, and it is beneficial for her to make the situation seem as though she never really wanted to have sex in the first place. For example, cheating, regret after... Citation needed. A night out, or an angry mother or father can easily be straightened out into an I didn't really want it. Exceptional or not, I give you that, these are all conceivable situations that could put a man who has had sex with a woman in good faith in immense legal and social danger. Should he have forgotten to fulfill this duty of investigation, of course, which, I mean, in the heat of the moment is all too conceivable. What I think is crucial in all of this is that we should remember that both men and women are actually capable of doing evil things. Therefore, it is especially legally incredibly important that we do not prejudge who is more worthy of protection than the other. Besides, it's important that the burden of proof for serious crimes such as rape isn't too low. After all, these are crimes that carry a long prison sentence and leave a mark on someone's entire life upon conviction. Rightfully so, obviously, but so before someone is actually convicted of such a crime, we must be really certain that someone was in the wrong. After hearing all of this, I can imagine that you might be wondering if these new laws will change much about how hard it is to prove rape. I mean, technically it's still his word against hers, right? That's right. But there are ways around this that could result into a phenomenon that I call contractualization of sex.
This happens through normalization of something called a sexual consent form. I understand you might think this sounds a little surreal, but actually it's not. Watch. We've spoken about technology and does that offer opportunity? Because we know technology now, as more people meet using technology than they do in bars and other locations, and can that be something that assists us try and keep people out of the justice system who are starting relationships and or friendships? Look, I think for mine, a number of the matters that we see involve the victims being impaired, and they are often nearly unconscious. Like, I think it would be pretty tough to get someone to sign an app or to, you know, make a statement on an app in that case, and for a jury to accept that that was consent given the level of impairment. You know, we're not talking about every situation, but a lot of these matters, a lot of these cases is where the victim's impaired and consent then is implied by the offender, and juries are really struggling with that, and we're seeing hung juries. So, you know, technology doesn't fix everything, but again, it plays such a big role in people meeting at the moment. So these consent apps or consent forms are seen as a possible solution, which makes sense actually. Coercion, given the nature of it, can obviously not be predetermined. Absolut. Det låter mest som att hon försöker komma iväg ifrån samtycke överlag, tycker jag. Och det gör väl de allihopa. Det är ju så fort det kommer till samtycke så tycker de väl att det är lite sådär och samtycke kan användas emot dem. Så det var väl inget så förvånande där. Jag tänkte väl att det här skulle vara någonting liknande. Stream blir lite kortare idag än vad den brukar bli. Jag brukar köra lite typ 1:20 eller någonting. Men det var dugar. Så som jag ser det så här. Det de har gjort här är helt enkelt att de har tagit en utländsk tjej, en nederländska. Och så har de kört att hon ska köra alla deras tidbits. Och sen försöka rationalisera dem. Och så ska vi bara köpa upp det och gobbla upp det. För att hon är blond, hon är nederländsk. Bla bla, hon ser Sverige utifrån som hon ser Sverige som det på riktigt är. Det är väldigt genomskinligt i alla fall. Jag tycker inte det är så värt att lägga så mycket tid på. Jag förstår att den här människan är farlig. Men det finns inte så mycket vi kan göra åt egentligen. Däremot så kan vi göra så här. Att nästa vecka så streamar jag om något annat. Något annat fascistiskt fenomen uppenbarligen. Inte henne, jag tänker inte lägga så mycket tid på henne. Jag tänker inte lägga så mycket tid på enskilda RIKS-klipp överhuvudtaget. Jag kommer försöka leta upp något annat. Och så ses vi väl då, tänker jag. Jag vet inte. Det kanske kommer någon stream eller någonting. Jag skulle ha kunnat täckt Paolo Roberto idag, men jag kände att alltså... Nej, jag orkar inte ta det idag. Jag tog det för 1 år sedan. Jag orkar inte ta det idag också. Ja, tack för att ni kollat på min stream. Ni är fina. Jag gillar er. Vi ses nästa gång.